Jaha, välkomna hit. Vi var lite oroliga för några minuter sedan. Det var bara Anders och jag här, men nu är vi ju betydligt fler. Alltså. Det är riktigt bra. Vi ska dela på den här informationen, Anders och jag. Jag sitter ju i delegationen och Anders sitter i delegationens arbetsgrupp. Och vi tänkte dra igenom några bilder här och kommentera dem. Och så ger vi plats för en frågestund på slutet av den här timmen, eller när vi är klara med bilden. Jag tror att det blir rätt så hyfsat med tid för frågor. Så enkelt som möjligt för så många som möjligt, det är ju regeringens vision med förvaltningspolitiken. Den vision man tog fram för några år sedan när man tog fram sin handlingsplan och sa att Sverige måste återta sin ledande position i världen när det gäller e-förvaltning. Och det här är också rubriken på den senaste rapporten som e-delegationen lämnade till regeringen i höstas. Det här är ju definitionen av e-förvaltning som e-delegationen har. Att det handlar om verksamhetsutveckling i offentlig förvaltning som drar nytta av IT kombinerat med organisatoriska förändringar och nya kompetenser. Och varför har man då sagt, eller varför har man då utsett en e-delegation? Ja, från det var ju under Odells tid som förvaltningsminister som e-delegationen kom till, och det var ju då för att förbättra styrningen och samordningen, att få myndigheterna att jobba mer på tvärs och jobba gemensamt med sina utvecklingsprojekt och inte i de traditionella stuprören. Och att minska dubbelarbete. Jag vet han nämnde någon gång att det kommer konsulter till regeringskansliet och talar om att vi har uppdrag åt ett antal myndigheter och vi gör egentligen samma sak i de här projekten på de olika myndigheterna. Varför går det inte att göra gemensamma projekt på tvärs istället? Och att det är ju dubbla syften med det här, både att öka effektiviteten och kunna rationalisera statsförvaltningen, men också förstås att göra bättre nytta ut mot dem vi är till för, till medborgare och företag. Och idag då består delegationen av 16 generaldirektörer för de mest IT-intensiva myndigheterna kan man väl säga. Plus vd för Sveriges kommuner och landsting. Och här hade väl Odell också någon baktanke att sätter man så många generaldirektörer i samma rum så må vi väl ha ambitionen att visa handlingskraft här. Det borde väl komma ut något positivt av ett sådant uppdrag, och det ligger väl något i det antar jag. Och hittills har det väl gått ganska bra. Vi har ju ett tryck på oss att komma fram med saker och komma överens om saker. Och naturligtvis är det ju en stark bieffekt i det här också, alltså att så många myndigheter träffas regelbundet på tvärs i gemensamma frågor, och inte minst att utvecklingscheferna träffas regelbundet i arbetsgrupp och diskuterar gemensamma projekt. Delegationen har mandat till 2014, ett femårigt mandat, och sen ska regeringen fatta nya beslut om hur man går vidare med de här frågorna. Här kan man väl se som tre utmaningar i jobbet. Att ensa förvaltningen, det handlar ju väldigt mycket om ändrad kultur. Att istället för att vi jobbar i stuprör som vi alltid har gjort så ska vi jobba på tvärs. Min bild är ju att det finns mycket mer acceptans för det här idag. Att av olika skäl så har de flesta myndigheter insett att vi måste jobba tillsammans om vi ska klara av våra åtaganden. Vi har varken kompetens eller ekonomi var och en själva för att göra allt som behövs. Men det gäller förstås att göra det smart. Finansieringen, där har ju regeringen sagt att vi får inga nya pengar i princip. Det här ska vi klara inom befintliga ramar genom att använda våra pengar klokare och på lite annat sätt då, i gemensamma projekt. Lite smörjmedel har man ju satt in. Man har en budget för e-förvaltning på 25 miljoner per år här under några år. Men det är en droppe i havet egentligen. Och en annan utmaning, det är ju att se till att vi får de regelverk som underlättar e-förvaltningsutvecklingen. Idag har vi ju väldigt många föråldrade regelverk som förhindrar. Och det är ju
justitiedepartementet och är en flaskhals också. Det fattas resurser där för att ta i alla lagstiftningsfrågor som man behöver ta i för att det här ska gå smidigt. Vi har från delegationens sida i flera rapporter pekat på att det finns 200 registerlagar som är föråldrade och som borde moderniseras. Det förstår ni själva att det är inte så enkelt att göra det i en handvändning. Och det vet vi också från vår egen verksamhet att vi har också registerlagar som behöver moderniseras. Så de initiativ som finns nu då, det är ju dels regeringens handlingsplan som låg till grund för e-delegationen. Det är e-delegationens strategi som kom fram för 1,5 år sedan och som ska genomföras i 2014. Sen ställer ju delegationen och regeringen successivt krav på myndigheterna att ta fram sina strategier för e-förvaltningsutvecklingen. Men strategier är ju en sak, det är ju nästa steg som är viktigast, att det finns handlingsplaner och att det finns handlingsplaner som genomförs. De här målen har tydliggjorts, att vi ska se till att förenkla för privatpersoner och företag. Vi ska inte bara bli bättre i statsförvaltningen, vi ska också se till att det vi gör driver på samhällsutvecklingen i stort och innovationskraften i samhället i stort. Och det finns det ju forskning omkring att har man en duktig offentlig förvaltning så påverkar det samhällsutvecklingen totalt sett i sådana länder. Det ska vara en öppenhet och transparens kring det här arbetet och det ska vara inkluderande. Och i det här med inkluderande är ju att involvera medborgare och företag i myndighetsprocessen. Att se dem som medaktörer istället för att vi sitter i vår värld och servar medborgare och företag så gör vi det här tillsammans på något coolt sätt. Och det är ju också ett nytänk i det förstås. Ja, det vi gör i delegationen då, det är ju att vi genomför den framtagna strategin och vidareutvecklar den i mån av behov. Att vi koordinerar utvecklingsprojekt i statsförvaltningen, inte bara koordinerar utan också initierar utvecklingsprojekt på tvärs. Och här har vi ju fått ett stort intresse kring vårt projekt, geodataprojektet, som ju vi har gått i mål med och kan visa det på resultat på. Det har väckt ett stort intresse i delegationen och i de här förvaltningsdiskussionerna. Och det är ju kul. Vi har också ett uppdrag i delegationen att följa upp effekter. Vad händer när vi inför successivt de förändringar som finns i strategin. Vi ska koordinera IT-standardiseringsfrågor. Vi ska bistå regeringen när det gäller internationellt samarbete på det här området. Det finns väldigt mycket internationella aktiviteter på e-förvaltningsområdet och här gäller det att prioritera och delta i rätt sammanhang och göra rätt saker. Det här med öppna data och PSI-direktivet, det är också det kom som ett tilläggsdirektiv till e-delegationen och det har ju från regeringens håll tryckts väldigt hårt på det att ta det här på allvar och man har ju också sagt att här finns det en miljardmarknad om hörnet om myndigheterna blir bättre på att tillgängliggöra sina data till marknadsaktörernas förfogande för att utveckla nya applikationer och nya tjänster. Och här är ju vi är väldigt viktiga i sammanhanget och våra erfarenheter är också väldigt viktiga. Sen finns det också ett tilläggsdirektiv kring sociala medier och hur vi ska hantera det i myndighetsvärlden. Framförallt då för vad vi ska tänka på ur juridisk synpunkt när vi börjar använda oss av sociala medier. Och här finns det ju en rapport och i den frågan sen en kort tid tillbaka. E-legitimationsfrågan togs ju upp i delegationens strategi som ett prioriterat område att hantera och det gjordes ett ganska ordentligt jobb i den frågan i strategiarbetet. Och sen fick jag i uppdrag förra sommaren att gå vidare med det
förslaget och också se till att en alldeles ny liten myndighet skulle komma på plats till 1 januari i år, E-legitimationsnämnden. Och det uppdraget blev klart här till jul. Det har varit ett väldigt spännande uppdrag. Ganska mycket knäckfrågor i det här. Det är juridiska frågor, det är tekniska frågor, det är informationssäkerhetsfrågor. Det är att få ihop det här med internationella legitimationer, att det fungerar över gränserna. Att få till en affärsmodell som gör att myndigheter och kommuner tycker att det här är tillräckligt billigt och för leverantörerna av e-legitimationstjänster att få, att de tycker att de får tillräckligt bra betalt för att vara med i det här. Så att det är många aspekter som ska vara på plats. Och skälet till att det här är en fråga som behöver hanteras, det är ju att e-legitimationerna idag bygger på ett ramavtal för stat och kommun som löper ut nästa sommar. Och det ramavtalet kan inte förnyas för att LOU-reglerna har förändrats. Så att om man ska gå vidare med en ny LOU-upphandling då blir det en leverantör av e-legitimation i Sverige. Och regeringen har sagt att man vill ha konkurrerande marknadslösningar och då fungerar inte en LOU-upphandling. Och det problemet i sig kräver ju ganska mycket för att hitta en framkomlig väg. Och då ser det lite grann ut så här då, att det finns ju några intressenter på e-legitimationssidan. Dels finns den här nya nämnden som det blir en väldigt liten nämnd, en kansliansvarig utsedd redan. Och det blir kanske 4-5 personer till i ett kansli. Och sen är vi själva nämnden, det är ordförande, vi är 6 personer i nämnden. Som ska samordna de här frågorna och se till att det blir en långsiktig lösning på e-legitimationsfrågan i Sverige. Sen har vi då det som vi kallar för identitetsutfärdare. Det är de leverantörerna av e-legitimationstjänster. Och där det finns en önskan att det ska vara flera än dagens. Då finns det ju 3-4 stycken då som har ramavtal. Sen har vi det som vi kallar för e-tjänsteleverantörer, och det är ju framförallt myndigheter och kommuner då som tar fram e-tjänster och som kräver e-legitimationer. Och det har varit uppdraget för mig och för nämnden att se till offentliga sektorns behov, men vi ska naturligtvis också se på hela samhällets behov så att de e-legitimationslösningar som kommer fram är användbara för alla e-tjänster oavsett om de är offentliga eller privata. Om en privatperson har en e-legitimation så ska man kunna använda den i alla sammanhang. Vi har attributintygsutfärdare. Det är i de fall det inte räcker med att man identifierar sig som en fysisk person eller som juridisk person, utan man måste identifiera sig som att man har en ytterligare befogenhet eller en ytterligare roll. Till exempel att kunna identifiera sig som firmatecknare i ett bolag. Då måste man ha tillgång till Bolagsverkets bolagsregister. Och då är Bolagsverket en attributintygsutfärdare i det här sammanhanget. På hälso- och sjukvårdssidan så vill man ju koppla väldigt många sådana här roller och uppgifter till e-legitimationsfrågan. Att en läkare ska kunna identifiera sig i olika roller för att då få tillgång till olika typer av information eller få möjligheter att besluta i olika frågor. Och så har vi förstås privatpersoner anställda då, som är de vi är till för. Och här handlar det om att alla de här ledarna, att alla intressenterna ser att det blir lösningar som sätter fart på användningen av e-legitimationen, som sätter fart på utvecklingen av e-tjänster av olika slag. Och det system vi har i Sverige idag med e-legitimationen fungerar ju ganska bra. Det är en ökande användning av dem. Det är ganska många av oss svenskar nu som har e-legitimationer. Men det finns då, förutom att det inte går att förnya upphandlingen, så finns det en del annat också som kan bli bättre och som vi har då tittat särskilt på i utredningen. Och det här är väl de
fördelar då vi har sett att förslaget innebär jämfört med nuvarande system. Dels att öppna för fler leverantörer och därmed öka konkurrens. Och lösningen då på det här LOU-problemet är att vi föreslår att det ska finnas ett valfrihetssystem även på det här området. Det finns en lag om valfrihetssystem i Sverige som ju används på sjukvårdsområdet. När man väljer hälsocentral så tillämpar man ju det systemet. Det finns också för de här coacherna på Arbetsförmedlingens område. Det är också en del av valfrihetssystemet och det finns för invandrarservice av olika slag. Och det här skulle då bli fjärde området som där man gör en tillämpning av det generella valfrihetssystemet. Och det innebär att man sätter upp en ribba för vilka krav ska leverantörer av e-legitimationstjänster uppfylla. Och de som uppfyller det här kravet, de får vara med i systemet. Och sen kan medborgarna välja fritt vilken leverantör man vill nyttja. Det är det som är själva valfriheten. Vi tror med det här förslaget att det blir enklare att producera e-tjänster. Idag så har man fått göra en del anpassningar av själva e-tjänsten gentemot de olika leverantörerna av e-legitimationer. Det har inte varit ett alldeles enhetligt gränssnitt utan det har krävts anpassningar. I det framtida lösningen så blir det ett enkelt gränssnitt oavsett leverantör av e-legitimationer. Och det har ju i sin tur gjort att de som levererar de här anpassningstjänsterna, de så kallade infrakonsulterna, de gillar inte riktigt vårt förslag. Drar vi undan en del av deras marknad för att vi förenklar gränssnittet. En kritik som har funnits tidigare det är ju att varje myndighet och varje kommun själv har fått se till att hantera de här kontakterna och avtalen med e-legitimationsleverantörerna. Och små kommuner och små myndigheter har ingen egen kompetens i det här. Nu kommer nämnden att sköta det här åt kommuner och myndigheter. Och därmed underlätt. Och att det blir en avtalspart. Alla myndigheter och alla kommuner behöver inte teckna avtal med de här leverantörerna. Där sköter nämnden. Det har också varit en kritik att det har varit sån här så kallad tickkostnad. När man har behövt ID-intyg. Då har man fått betala per gång som de här leverantörerna har utfärdat intygen. Och då har det varit... Ju populärare tjänsten har varit, desto dyrare har det blivit för myndigheten eller kommunen. Och små kommuner har velat, eller många har velat ha förutsägbara kostnader. Att veta vad kostar det här på årsbasis istället för att det kostar per gång det används. Så det har vi ju föreslagit att det blir fasta kostnader beroende på storlek av kommun och myndighet. Vi delar ju att få till incitament så det är intressant att vara med i det här från leverantörernas sida. Och där är vårt förslag då att man får betalt utifrån hur många intyg man utfärdar. Så de leverantörer av e-legitimationer som är framgångsrika, som tar fram användarvänliga legitimationer och så kommer till stor användning, de får mera betalt än de som inte... som har lösningar som inte används så mycket. Men sen tror jag att det återstår en hel del diskussioner med de här innan de är nöjda med modellen som sådan. Men det ligger väl i sakens natur att det här blir en förhandlingsfråga i slutändan. Vi har också försökt lösa den här frågan om tjänstelegitimationer. Hittills är det ju så att om man i tjänsten behöver använda e-legitimationer för att nyttja e-tjänster så har man fått ställa upp med sin privata e-legitimation. Och det här har inte varit alldeles populärt och särskilt inte i verksamheter där det är ganska känsligt. Där man kan vara hotad i sin roll, tjänstemannaroll. Och så lämnar man ut personnummer och annat via sin privata e-legitimation. Så att här ingår också ett förslag att ha ett särskilt spår för e-tjänstelegitimationer som då arbetsgivaren står för. Det ingår signeringstjänster, inte bara identifieringstjänster utan också att man ska kunna underteckna
elektroniskt i de e-tjänster där det behövs. Här finns det mer att göra. Här har vi inte något alldeles färdigt förslag i utredningen, utan här krävs det fortsatt utredning. Och sen då att det är att se till att det är en lösning som håller för framtiden, som är öppen för nya tekniker, att vi inte låser in oss i någon befintlig teknisk plattform. Det som ju är tydligt behov och önskemål här, det är ju att kunna få e-legitimationen i mobilen i framtiden. Det finns ju redan och kommer säkert att utvecklas ganska snabbt framåt. Nuvarande avtal löper ut nästa sommar, och helst ska en sån här lösning vara på plats då till nästa sommar. Och det kan ju tyckas väldigt långt bort. Om vi lämnar förslaget i höstas borde väl det vara möjligt. Men det är inte så enkelt som man skulle kunna tro, för det här kräver då politisk behandling, eftersom det kräver lagreglering, det här valfrihetssystemet. Och nu är den här utredningen ute på stor bred remiss, över 100 remissinstanser, och det är till sista april. Sen ska regeringskansliet ställa samman remissyttringarna, och jag kan ju förutse att det kommer att finnas väldigt många synpunkter på det här förslaget, och väldigt spretiga synpunkter också, så det kräver ju sin tid. Sen normalt sett får inte regeringen lägga några propositioner under hösten. Det är bara budgetpropositionen som man normalt lägger under hösten. Och skulle det vara så här också, då blir det en proposition först i början på 2012 som ska beslutas 2012, och sen är det bara några få månader kvar till halvårsskiftet. Och många myndigheter har sagt att de behöver framförhållning. De som har e-tjänster idag med befintliga e-legitimationer, de behöver omställningstid för att anpassa sig till det nya. Och det kommer inte att räcka med några månader i år. Så att det vi jobbar för nu då, det är att det ändå trots allt ska kunna lägga sin proposition i höst och fatta sitt riksdagsbeslut i höst. Och då är det väl möjligt fortfarande med första juli nästa år. Annars så är det ingen absolut deadline då, för att det går att avropa på det befintliga avtalet fram till nästa halvårsskifte och få tjänsterna levererade i 4 år till, fram till 2016. Men samtidigt så finns det ett starkt politiskt tryck att det nya ska komma till så fort som möjligt. Så det här blir nog en lite svår balansgång, kan jag tänka mig. Ja, det var vad jag tänkte säga om e-legitimationen nu. Innan jag lämnar över till Anders ska jag bara säga ett ord om det här med utvecklingsansvariga myndigheter. Det var ju ett förslag från e-delegationen redan i sin strategi för 1,5 år sedan, att man skulle peka ut inledningsvis de här 4 myndigheterna som utvecklingsansvariga, som tar sektorsansvar för sina informationsområden, och det Lantmäteriet var 1 av 4. Och det här var ju också tydlig utgångspunkt för regeringens handlingsplan för e-förvaltning, att bygga på myndighetskluster, att inte göra något jättestort för hela e-förvaltningen, utan att ta det här sektorsvis. Sen av någon anledning så har det inte hänt någonting. Det har hela tiden sagts att frågan bereds i regeringskansliet och snart så kommer det här beslutet. Och vi var ju startgroparna tidigt hos oss och förberedde oss, och tillsammans med de andra 3, för att vara förberedda när väl regeringsbeslutet kom. Men nu har vi hållit på att förbereda oss, och nu har vi lagt av med förberedelserna till dess att vi vet att det här blir av. Men Anders var på möte i delegationen igår, och så sent som igår säger departementsföreträdaren att frågan bereds i regeringskansliet, så att vi har fortfarande på hoppet. Jag tycker att det här vore bra, för vi har ju vår samordningsroll redan, och det här är ju i stort sett vår befintliga samordningsroll, men skulle ge oss lite ytterligare ansvar och mandat och knyta oss lite närmare också e-förvaltningsutveckling generellt, och det vore bra. Så vi får se vad som händer. Varsågod Anders. Ja, det ryktas ju att det har med finansieringsfrågor att göra. Den där beredningen, varför den har fastnat. Det har varit en regeringsombildning också. Ja, de har haft lite annat att göra.
Och där ska vi inte ändå säga att vi är gynnade som redan har ett samordningsuppdrag att utgå ifrån. Och åtminstone under en period en viss finansiering för att utföra det samordningsuppdraget också. Jag tänkte att jag skulle fortsätta lite grann med att lite mer detaljer om vad vi gör i arbetsgruppen och i de projekt och förstudier som ändå har pågått under den här resan. Och jag skulle bara säga, jag lyssnade nog dåligt på Stig på slutet här. Om man tittar här så är ju det här grunddatamyndigheter, det är väl också en sån här utgångspunkt. Alltså grundläggande information som ska förmedlas. Så jag tror att mycket av e-förvaltningsarbetet ändå tar sin utgångspunkt i hur vi bättre kan samutnyttja och vidareutnyttja och distribuera sån offentlig information som vi av olika skäl har i myndigheterna. Det är liksom något av den samlade faktorn. Och det är mycket det som vi på olika sätt jobbar med i den här arbetsgruppen. Vi hade några uppdrag tidigt. E-delegationen fick ju några specifika uppdrag och e-legitimation var ju en annan som varit lite diskussion kring. Det var det här med gemensamma verksamhetsstöd. Och med gemensamma verksamhetsstöd menar man då egentligen ekonomi och personaladministrativa stöd som ju rimligtvis borde vara rätt generella, inte så myndighetsspecifika, eller det borde åtminstone gå att grupperas i några olika delar. Jag vet att polisen sa genast att de hade särskilda behov kring sin personalhantering, ungefär samma som militären har, och så kan man nog gruppera dem. Men de flesta av oss har generella behov. Och det lämnades ju tidigt ett förslag kring hur man skulle kunna göra. Och det var ganska kul att kunna sitta på e-delegationens möten och säga att ja, men det där har vi redan gjort. Vi hade ju inlett ett samarbete med Skatteverket kring sourcing av den här typen av frågor. Och då många blev oerhört förvånade när vi påstod det, att det där har vi ju redan börjat med. Sen har Skatteverket bytt fot sedan dess, så att de tar inte på sig nya sådana uppdrag. Men å andra sidan har det gått ett utredningsuppdrag nu då till Katrin Westling Palm, heter hon väl, som är generaldirektör på Pensionsmyndigheten, tidigare överdirektör på Skatteverket, att just reda i den här frågan, hur skulle man kunna åstadkomma detta? Ska det överhuvudtaget göras i statlig regi eller ska det möjligen tas nästa steg också? Så den frågan är inte kvar i e-delegationen längre. Vi tycker att vi har slutfört vårt arbete. Det finns en liten diskussion kring sourcing av IT i samma paket, men där det tas mer upp som ett exempel i direktivet än som en uppmaning. Däremot så hörde jag igår då att en del av er har jag haft nöjet kanske att se att jag fick figurera i tidningen kring IT-projekt här i veckan om budgetöverdrag. Riksrevisionen lämnade ett antal rapporter i veckan. En som handlade om IT-projekt i staten som väckte viss förvåning eller väckte visst intresse, hörde jag igår då i regeringskansliet, att vi hade den här typen av problem. Men det som väckte ännu mer uppmärksamhet tydligen i regeringskansliet, det var just den här frågan om vår oförmåga att sourca IT-lösningar. Och där man från Riksrevisionens sida säger att det finns två problem. Det ena problemet är att vi inte har koll på våra IT-kostnader. Vi kan inte mäta och hålla reda på tillräckligt bra om vi har en effektiv IT-verksamhet eller inte. Och i och med att vi inte har det så har vi heller inte möjligheten att konkurrensutsätta den om vi så skulle önska. Så det kan vi nog vara rätt övertygade om att det är frågor som kommer komma tillbaka, så man mycket väl kan se att delegationen får förnyade uppdrag eller kommer att göra ytterligare studier av. Där tycker jag att vi är ganska proaktiva. Jag vet att det har varit mycket diskussioner i huset de senaste månaderna om både skenande och ökande alla möjliga varianter på IT-kostnader. Men det är också ett exempel på att vi håller på att paketera våra IT-kostnader på ett sådant sätt så att de går att mäta mot en omvärld. Men vi håller på att professionalisera vårt IT och vi försöker föra kostnader dit de hör hemma. Och då kan vi ju verksamheten uppleva som att kostnadsmassan håller på att skena. Men jag tror det är en ganska viktigt arbete vi håller på med för att kunna motsvara de krav som ställs på oss framöver. Så det var lite på temat gemensamma verksamhetsstöd. E-delegationen har ett uppdrag att ge ut vägledningar och det lägger vi ner ett mycket jobb på i
i delegation, både delegationens sekretariat och i arbetsgruppen. Och det här kan man väl säga är en uppföljning av, tidigare fanns det en myndighet som jobbade med detta, Värva, som ju är nedlagd numera. Och delegationen har fått ärva rätt mycket av Värvas uppdrag att samordna den här typen av verksamhet kring vägledningar. Och det här är några områden då som vi har jobbat inom, eller som man jobbar inom. Jag kommer tillbaks på slutet, så ska jag gå och titta lite på e-delegationens hemsida där ni kan se lite av resultaten också. Eller jag ska egentligen bara visa er hur ni kan se dem, alla resultat. Men då vill jag ändå säga att några av våra medarbetare jobbar i det här arbetet, så det kan vara bra för er att känna till och veta att ni kanske ska kontakta dem i något sammanhang. Och det är framförallt det vi har engagerat oss mycket i, det är den sista, den som handlar om automatiserad samverkan. Och det har väl hittills varit ett ganska tekniskt arbete. Hur ska myndigheternas och alla andra tekniska system samverka med varandra? Och där jobbar Per Anders, jag såg dig där uppe sitt liv. Och Desiree Wesket i Holmgren på GV tillsammans i det arbetet. Och jag kan se framför mig att vi kan behöva utöka skaran eller behöva koppla in fler noder. Alldeles väldigt tydligt så, ja. Ja, och då handlar det ju både om alltså, tekniska frågor, juridiska frågor och informologiska frågor ska vi väl säga. Så att, semantiska, ja. Ja, så kanske termen är. Så att det är alla de dimensionerna. Ett annat hett ämne som vi väl alla skulle önska. Vi skulle önska att vi hade det här. Men vi kanske också skulle önska att vi hade det i våra relationer med myndighetssverige. Åtminstone titta på frågan, på vilken nivå ska man ha en infrastruktur för, alltså det är ju både säkerhet och autentisering och andra saker. Hur ska man komma innanför skalet och hur ofta ska man behöva logga in på något sätt? Nu har ju Stig visat vägen för hur det rent tekniskt ska kunna gå till. Men det kräver ju också att vi har en gemensam lösning för hur det i så fall skulle gå till. Här är ju inte vi de som är de som leder arbetet, och jag tror att vilken lösning man än kommer fram till, så tror jag att det skulle vara förhållandevis oproblematiskt för oss att anpassa oss. Det här är ju mycket tuffare frågor för de som hanterar alltså försäkringskassa, arbetsförmedling och liknande, skatteverk och sådana har ju mycket större problem. En annan aspekt på, och där vi har en pågående förstudie, det är ju det här, när ska myndigheterna sluta skicka post till mig om jag hellre skulle vilja ta emot meddelandet på ett annat sätt? Ja, för mig är paradexemplet, vi nyttjar sådana här rutavdrag, det heter inte så, men vi, varje månad så får vi en faktura på att det har blivit städat hemma hos oss. Och varje månad skickar Skatteverket ett för mig ganska meningslöst brev som har kostat 5 kronor i porto och så lite kuvert och sånt, som talar om att jag har fått det här avdraget beviljat. Och det gör man ju för att undvika att någon annan utnyttjar mitt avdrag. Så det är ett gott syfte med att det här meddelandet kommer. Men för mig personligen så skulle det gått lika bra att fått e-post eller sms, eller kanske gått in någonstans och kollat att ja, men det är fortfarande i sin ordning. Och det är mycket det här mina meddelanden handlar om, att hitta, att använda moderna sätt att meddela sig, och som faktiskt också är betydligt kostnadseffektivare. Och här handlar diskussionen mycket om, ska vi i det offentliga bara skapa en infrastruktur? Man kanske helst skulle vilja ha den här pärmen på sin, med sina viktiga papper på sin bank, i sin internetbank. Det är inte så alldeles givet att man vill logga in någonstans i staten och hitta de här meddelandena, utan man kanske vill koppla det till någonting annat som man ändå håller på med. Så att mycket av diskussionen handlar liksom om, ska vi ha mina sidor och mina meddelanden som en tjänst som offentlig förvaltning tar fram, eller ska vi skapa en struktur som gör att andra aktörer som vi ändå normalt sett som privatpersoner har kontakt med kan serva oss med den tjänsten också. Det är väl mycket av det som pågår. Här är det Försäkringskassan som just nu leder det här arbetet. Det här är ju en diskussion som är, i och för sig vi som privatpersoner är intresserade av, men den är ännu mycket viktigare för företagarna. Vi myndigheter begär in väldigt mycket uppgifter av
företagare och vi har en förkärlek för att göra det flera gånger dessutom. Det här arbetet handlar väldigt mycket om att försöka åstadkomma bakom fasaden så att när en företagare har lämnat in uppgifter så ska de föras till de ställen där de ska användas. Bolagsverket leder det jobbet och vi är inte med alls. Skatteverket är naturligtvis en viktig intressent i detta. Och det är ganska kul att höra Bolagsverket också när de... Merparten av företagarna är ju enmans- eller fåmansföretag. Och de definierar sällan sig själva som företagare ens. Utan de definierar sig själva som snickare eller målare eller arkitekt eller vad man nu jobbar med. Och ser det här företagandet som någonting som egentligen stör det de egentligen vill hålla på med. Och vill ju naturligtvis ha det här så smidigt och enkelt som möjligt. Och nu håller vi på att rulla fram förstudier. Nästa steg är ju att göra det här och det är väl då investeringsfrågorna kommer att bli lite besvärligare. Jag ska säga att alla de här frågorna jag pratar om nu, och det är viktigt att betona det som Stig sa, att det här handlar om verksamhetsutveckling mycket mer än IT-utveckling. Och nästan alla de här frågorna är förknippade med regelfrågor, så att juridiken kommer in hela tiden och skulle egentligen behöva lyftas upp mycket, mycket mer. Jag tror det är den största enskilda möjliggöraren i det här systemet. Att vi kan jobba med ändamålsenliga regelverk, men att vi också kan jobba med tolka regelverken lika i alla fall. En annan förstudie som har gått och som alldeles strax är klar handlar om e-arkiv och e-diarium. Det är också standardtjänster som inte varje myndighet skulle behöva pyssla med. Men det handlar också om vilket uppdrag som Riksarkivet egentligen har. De har ju egentligen uppdraget att ta hand om det som vi inte längre vill ha kvar. Men det kanske vore bättre att de också... För många myndigheter servade med att ta hand om det som är aktuellt också. Alltså, idag är inte skillnaden mellan vad som är igång och vad som är arkiv lika distinkt som den kanske varit en gång i världen. Och då måste man också titta på Riksarkivets uppdrag. Men det här handlar också väldigt mycket om specifikationer och regelverk så att andra kan bygga lösningarna. Att det handlar inte bara om att allting skulle gå till Riksarkivet, utan det handlar om ett helt system, en hel lösning för både diarium och arkiv. Här är ett projekt, en förstudie som vi har varit ganska aktiva i och som ju ligger oss väldigt nära på något sätt. I diskussionen om öppen data och om information och tjänster så är ju steg ett på något sätt att hur ska man kunna veta vilka tjänster som finns eller vilken information som finns tillgänglig. Och vi har ju jobbat rätt intensivt med det i geodataprojektet. Vi har till och med byggt upp en hel portal med tjänstekatalog för att man ska kunna hitta geodata just. Men det blir ju ändå bara en liten pusselbit i det samlade utbudet av myndighetsinformation eller tillgänglig information. Och vi har gjort en liten förstudie då där man har tittat på mer konceptuellt hur skulle en sån här tjänstekataloglösning kunna se ut. Lars, var har vi dig någonstans? Där. Lars Kjellmarker har varit med i det jobbet som lite referensperson och vi tittar alldeles nu då på ett fortsättningsprojekt för att realisera lite mer delar av det här. Och det här är väl också, kan man väl säga, Lasse, att det gäller att hitta rätt nivå. Ska vi verkligen bygga tjänstekataloger eller ska vi bygga de förutsättningar som krävs för att man ska kunna göra tjänstekataloger? Är det en katalog eller är det ett system av kataloger? Det är rätt så mycket sådana frågor. Men jag tror i nästa steg av det här projektet då ska vi också skicka in mycket mer av vad vi har gjort i geodatasamverkan där vi faktiskt har goda exempel. Vi får slut på en timme innan vi tar. Stig pratade om det här med öppen data som delegationen jobbar med och det är ju samma sak där. Det har ju varit en väldigt intensiv diskussion om priset på informationen, men en kanske lite mindre intensiv diskussion om resten.
Och e-delegationens uppdrag är ju att jobba med hela frågan, att verkligen försöka bädda för att skapa förutsättningar för användning av offentlig information. Men också med beaktande både av integritet och säkerhet, och också med respekt för de regler som vi myndigheter har. Sen kan man möjligen verka för att det skulle vara en annan kostnadsmodell eller prissättningsmodell. Men jag tycker arbetet har kommit så långt så att i den där kretsen så har vi liksom passerat frågan om gratis till att börja diskutera de andra frågorna. Vi pratade igår då om att tillsätta en fortsatt förstudie kring vad kan man göra just nu för att gynna den här utvecklingen som vi bedöms vara en av tillväxtmöjligheterna som finns nu. Och där ser jag också framför mig att vi från Lantmäteriet nu går in lite mer aktivt i det här arbetet. Nästa fas. Här har Stig pratat om och riktlinjerna finns. Jag ska visa var de ligger sen. Och det var rätt kul för... De här handlar ju framförallt om vad man ska tänka på, inte om vi ska använda sociala medier eller inte. Det här med vad är en inkommen handling? Om man har en Facebook-sida och någon skriver något, det är ju en inkommen handling då, måste hanteras. Det är alltså en massa sådana här juridik då. Johan Bålman som leder det här arbetet, han tog igår upp någon ledare från Computer Sweden där man först började med att skoja lite grann om att det ska behövas 60-70 sidor text för att beskriva den här frågan. Men sen gav man faktiskt rätt så mycket beröm just för att man hade gjort sig besväret att reda ut och peka på de svårigheter som det kan innebära för myndigheter att använda moderna nya lösningar. Men att man också har visat en väg för hur man ska göra. För den intresserade som sagt så finns den riktlinjen ute nu och går att läsa och ta del av. Det här är också ett grunduppdrag som delegationen fick. Hur många här inne vet vad IPv6 är? Erik kommer räcka upp handen och Tobbe och Fredrik. Och det lilla jag vet är att det är så många internetanvändare och så mycket prylar som skaffar sig IP-adresser så att det befintliga systemet så håller adresserna på att ta slut. Och det är väl identifierat för ett tag sedan. Det tror jag heter IPv4. Och IPv6 då tillåter mycket fler adresser och det här handlar ju egentligen bara om att driva på att vi i det offentliga då inför den teknik som krävs för att kunna använda detta. Och den här frågan är numera överlämnad till PTS för vidare hantering. Så att det är inte heller något som delegationen pysslar med. Den kändes ju som en främmande fågel redan från början. Men den behövde placeras någonstans och nu har den fått sin hemvist. Däremot är det ju inte helt oviktigt för oss att det fungerar. Men vi har koll på det, va? Mm. Ja. Ja. Fast det kanske är så att vill man finnas i den där världen så måste man. Ja, lite grann då till delegationen. Hur man kan veta mer och se vad som pågår. Nu ska jag bara bläddra lite mina papper. E-delegationen finns ju i några skepnader på internet. Jag ska ta upp den här sidan alldeles strax. Dels så finns det ju en hemsida som ni kan gå in och titta på. Det finns också ett antal diskussionsforum där man kan... Vi jobbar så att mycket av det arbete som görs i arbetsgrupper och förstudier och liknande, det läggs ut via den här hemsidan och där kan man lämna synpunkter. Och till exempel det jobbet som Per Anders har varit med i, den här vägledningen för automatiserad samverkan, så har det varit en ganska löpande dialog där alla intresserade har haft möjlighet att komma med och lämna in synpunkter och liknande. Och så kommer det fortsätta. Så att ni i er dagliga yrkesutövning har ju också den möjligheten att utöver att gå via de här kanalerna som jag och andra representerar så finns ju också möjligheten att följa utvecklingen på den här kanten och också bidra till utveckling. Så att jag gör ett försök och se om det här... funkar nu då. Sådär, ja. Så där ser den ut och den, jag hörde i och för sig igår att det ska upphandlas en ny leverantör, men icke förty då.
Dels så finns det en flik om till exempel då vårat uppdrag kring öppen data, men här har vi också lagt in, myndigheterna uppmanats att just lägga in, i brist på tjänstekatalog så kan vi åtminstone lägga länkar vidare här då. Men det jag tänkte gå till då var ju den där som jag har pratat om. Det här med riktlinjer för sociala medier. Och den här fliken som då heter publikationer. Här finns ju då de här vägledningarna. I den mån de är klara. Vi ska se om vi hittar, om jag nu hittar den här då. Och den här automatiserade samverkan då har då blivit en wiki. Och det är den tänkta formen för den vägledningen. Det blir ingen skriftlig rapport utan det blir en wiki-lösning där man då kan följa och läsa. Och det får ni gå in och titta på själva. Jag ska inte ge mig på att försöka gå igenom den här. Och här är då den här riktlinjerna för myndigheternas användning av sociala medier. Så kan ni ta upp den och titta på och ta reda på mer. Jag ser om jag kan komma till det här diskussionsforumet också bara för att visa var. Jag visar att jag inte är här alldeles så ofta heller. Ja, förlåt, den ligger där. Och det kan ju om ett annat vara bra som en liten omvärldsspaning att titta här. För jag har ju noterat att i en del av frågorna så är det ju många av de som är med i debatten rent allmänt som kastar sig in. Och här till exempel pågår det då en diskussion om en intressant fråga för oss, till exempel standardiserade licenser för öppen data. Och för er som är chefer, så Peter Kranz träffade vi i Saltsjöbaden för, är det ett år sedan eller två nu? Tiden går fort när man har roligt med. Som provokatör. Han kändes ju inte helt lyckad som provokatör, för han tyckte ändå att vi hade kommit en bit på vägen. Han var inte riktigt nöjd med sin insats där. Förutsättningarna för hans insats var inte så bra som han hade hoppats. Men jag tycker vi kan inte stå och gå igenom allt här just nu. Men jag vill egentligen bara visa er lite vad som pågår och vad som finns. Och däremot så skulle jag gärna uppmana er och andra att följa det här arbetet. Försöka gå in och titta på de här forumen och följa med. Men jag skulle bara avsluta med att säga vilka av oss som är mer lite formellt inblandade nu då. Stig har ni ju redan, vet ni, Stigs uppgift och min uppgift är väl ganska tydliga. Desiree Vesketti-Holmgren på GV är med i flera av de här, bland annat vägledning för automatiserad samverkan, vägledningar eller en arbetsgrupp som jobbar med behovsfångst. Hon är med i den internationella expertgruppen, så att Desiree är ju en nyckelperson. Ulf Sangren då, som också finns på GV, är mer och mer på väg in i arbetet efter att ha avslutat, eller efter att geodataprojektet avslutas, så ska vi ta med oss de erfarenheterna in. Så att Ulf kommer att jobba med detta. Per Anders har vi redan nämnt, jobbar med de här vägledningsfrågorna för samverkan. Thomas Örn är Lantmäteriets representant i den juridiska expertgruppen. Så att när vi känner att vi behöver kanalisera juridikfrågor så har vi en bra ingång via Thomas, men vi kan också naturligtvis kanalisera juridiska spörsmål i de enskilda arbetsgrupperna. Jag tror inte jag har glömt någon just nu och jag kommer också be att få återkomma. Jag tror att fler av er kommer att bli mer involverade. Vi går in i en fas där jag tror att vi kommer att jobba med lite mer konkreta frågor än vad det har varit hittills. Då säger jag
säkerligen flera av er kommer att beröras på olika sätt. Så. Det var väl ungefär vad jag hade tänkt att säga. Och nu då, så om Stig och jag håller oss inom hank och stör här, så finns det plats för lite frågor och svar. Stefan? Ja, jag har en fråga. Som medborgarperspektiv, jag innehavare till åtminstone tre stycken sådana här delegitimationer med ytterligt begränsad räckning. Kan jag inom ett par år då se fram emot en att jag kan bara behöva bara använda en, och att denna fungerar rakt över i Sverige till banker och myndigheter, samtidigt som den har räckvidd över Europa, så att jag kan gå in i andra länders offentliga eller myndigheters mer precis. Hur förhåller sig det här arbetet till arbetet till exempel i kommissionens tillståndsprojektet? Ja, alltså, ambitionen är absolut den du säger, åtminstone i Sverige. Sen är det ju en liten ytterligare komplikation att komma utanför gränserna. Nu är det ju en ISO-standard på gång när det gäller säkerhetskraven på e-legitimationer. Och de som kan det här bättre än jag, de säger att det som är framme nu, det räknar alla med att det blir ISO-standarden också inom ett par år. Och det är det vi har utgått ifrån när vi har satt upp ribban för den svenska lösningen. Och det blir, när det väl blir standard, så blir ju det standard för alla länder. Sen finns det olika säkerhetsnivåer i den där standarden. Och vi har valt nivå 3 av där 4 är det högsta. För vi har bedömt att de svenska e-tjänsterna, de allra flesta klarar sig med nivå 3. Därför har vi valt den. Och nivå 3 är ungefär den som är idag också, nuvarande e-legitimation. Så att inte det krävs någon stor ambitionshöjning i övergången här. Sista frågan där, Stork, är det med i... Ja, det är med. Ja. Och nämnden ska ju också ta ansvaret för internationella samarbetet på e-legitimationsområdet från och med nu då. Och det är väl Stork-projektet som är det mest prioriterade i dagsläget. Och det är någon sorts avrapporteringsfas där nu, och hur man ska gå vidare. Och det kommer då nämnden att ta över svenska ansvaret för. Det låter egentligen betryggande, som Stork är utgångspunkten för europeiska portaler som byggs för närvarande. Precis. Anders, tänkte man säga att du finns representerade på den fliken webbutveckling också. Förlåt. Jag sitter med i arbetsutskottet där för att ta fram de nya riktlinjer för gamla riktlinjer ska uppdateras. Just det. 24 timmars webben? Ja. Just det. Förlåt, jag missade det. Vi har kanske något med i det där bolagsverket som kring att man ska veta vilka juridiska personer som finns i Sverige. Så är det också någon fråga. Per och jag var uppe på ett möte, sen åkte vi ut. Alltså, så är det så. Alltså, så kan också hända. Men jag tror att vi med tiden är på väg in. Det handlar ju om vad bedömningen, att det var 8 myndigheter som på något sätt hanterade olika typer av juridiska personer. Ja, det var rätt stor som. Och det vi hanterar här är... Ja, det är ju mest inom fastighetsinformation. Våra samfällighetsföreningar. Om man ska legitimera sig som ordförande i vägföreningen eller något. Ja, typ det här attribut som stigna. Så där kommer vi ju vara med på ett hörn igen, men man har väl börjat med att fokusera på mera näringsidkare och försöka lösa den kanske tyngsta delen i det. Men det är också en förstudie som avslutades och ska fortsätta med. Ja, jag har en fråga som är lite grann kanske off just nu då. Men när man inför den här typen av tjänster så blir man, ökar man också sårbarheten i samhället allmänt. Hur mycket höjd har man för det i relationen? Hur mycket tänker man på de här tilläggstjänster man måste ha? Ja. Till exempel certifikat, idag är certifikathanteringen ofta lagd i till exempel i USA. I ett krigsläge så kanske inte så smart att man har ett enda land som så fall certifikat. Då kan vi inte ens gå på banken, vi kan kanske inte ens logga på oss på lantbatteriet eller ens komma in genom dörren. Därför att man har släckt ens öronen.
Alltså riktigt på den nivån för vi inte diskussionen, men det hade du nog inte väntat. Det som man kan säga är att en av de myndigheter som har kommit till är ju MSB i elrevisionen. Så MSB är ju det är de som tar upp den här typen av aspekter och jobbar med den typen av frågor. Så jag skulle säga att säkerhetsfrågan är definitivt med. Men i många andra fall så upplever tror jag politikerna att vi är så bekymrade om säkerheten så att det liksom det blir ett hinder för att det överhuvudtaget ska hända något. Jag ska inte säga säkerheten, men vi på något sätt kramar igång så mycket så att vi... Så att det handlar ju både om att bibehålla säkerhet och integritet och att också skapa möjligheter när det är med. Men det är definitivt frågor som är på dagordningen. Ja, säkerhet och enkelhet brukar ju vara lite mot ja, och det gäller väl att veta när man ska välja det ena eller det andra. Ibland har vi med ryggraden alltid valt säkerhet och så är det nej. Det gäller att hitta när man ska välja vad. Men det är också det där att jämföra med vad är det för säkerhet i de lösningar vi har innan vi har det digitalt. Om man tar, hur man litar på alldeles traditionella namnteckningar på alla möjliga dokument. Det är ju inte säkert att det är säkrare än att man har en elektronisk signatur. Och det här är i alla fall vår nya IT-minister medveten om. Så hon brukar svara så när säkerhetsfrågorna kommer upp. Att dels finns det här du pekar på att där man verkligen måste tänka på det, men man bör ju också jämföra med dagens läge och då är det inte alldeles självklart att det blir sämre att gå över till något digitalt. Jaha, jag får väl ändå avsluta med, Stig sa det, men jag tror många av oss ska sträcka på sig, eller vi ska alltid sträcka på oss allihop, men alltså geodatasamverkan är det så långt som jag har kommit hittills är något som inte bara väcker stort intresse utan många blir också väldigt imponerade av vad vi har åstadkommit i form av samverkan. När jag pratar med mina kollegor i arbetsgruppen så häpnar de bara när vi säger att ja, men vi har i princip klara avtal med alla Sveriges kommuner om hur vi ska samverka. Det är något alldeles unikt. Så vi ska vara mycket malligare för vad vi åstadkommer än vad vi är med alla. Det här är verkligen en förebild och många är väldigt avundsjuka på oss som har kommit dit vi har kommit. Här har vi riktigt mycket att bidra med. Våran kunskap om samverkan är ett av de riktigt stora bidragen jag tror vi kan skicka in i förvaltningsutvecklingen. Så, tack för att ni kom. Ja, tack ska du ha.